24,47 löser ekvationen exakt står det där. Så om vi har, om vi tar 10 på till, tar basen till båda då, båda led, 10 är lika med 10 på till 2. Så får vi vänster led, så vara x plus 1 bara nu då. Så har vi 100 där. Då tar vi minus 1 där, minus 1 där. Så x måste vara 99. Tar b. Har vi, om vi tar först nu då, 10 upphöjt till log av x. Det är dubbelt. Så har vi 10 upphöjt till negativ 1. Enligt definitionen så det ska vara log av x kvar där. Och den måste vara 0,1. Om vi tar en gång till. Därför vi måste välja av med logaritmen. Så 10 upphöjt till negativ 1. Förlåt. Inte negativ. 10 upphöjt till 0,1 menade jag. Så att vänster led måste vara x kvar. Så är 10 upphöjt till 0,1.